Men Zlatan, han är ju också där. Han är också, jag vet inte om ni känner till att när Zlatan lämnade Sverige då som 18-åring, han gick från Malmö till Ajax. 40 miljoner, största svenska fotbollsaffären. Då sa han så här, sen sa Zlatan: det blev som uppståndelse. Det var som om Titanic hade ramlat ner. Fotbollsspelare, nickat mycket. Och, men jag tänker, vilket jävla geni! För vilken jävla uppståndelse det skulle bli om Titanic ramlade ner. Och så, oj, helvete! Kommer du därifrån? Jag trodde att... Men vad fan, vilken uppståndelse! Så det måste man ändå igenom. Och jag läste ju boken, den här... Boken i guld, hallå, guld, bok. Bok, guld. Min bok, ja, han pratar inte så, men jag tycker att han säger guld. Och det var mycket korta meningar. Det var skött, mål. Sen pengar. Sen match, skött, mål, Lamborghini. Guld, skött, mål. Så det är inget konstigt att den här videon kommer med du gamla. Säg gamla. Gamla. Du. Fri. Det är roligt. Och så att det är sån machomiljö. Det är liksom som en finsk rockvideo. Fast med en jugge. Jag tycker det rimmar så illa mot hur det är på fotbollsplanen. Så aj, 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 nu fick jag en jävla smäll här, ser du. Nu har jag ont i ont. Baksida lår här, ser du. Jag har baksida lår här nu, Francesco Totti. Nu är det problem, ser du.